Kiva nähdä, että näin moni on päässyt paikalle. Rullitat se, että sä hän mongaha kommihit. Men främst det att han har gått utöver det som vi kan förvänta oss av en medlem i och med att han tog över min grupp när jag blev bort av icke nämnd orsak. Så årets pojke priset går till Ville Aaltonen. Thank you.